Varannan somalier som kommer till Sverige som flykting är analfabet. En bild som spritts av både politiker och media som även tagits upp i riksdagen. Men den bilden stämmer inte, menar en ny undersökning. Min uppfattning av hur det är i verkligheten utifrån den undersökning vi har gjort och utifrån min egen uppfattning, det är att en stor grupp bland de som har invandrat och invandrar från Somalia till Borlänge och till resten av landet för den delen också, har en låg utbildningsbakgrund, det är sant. Men det är väldigt få som inte kan skriva eller läsa överhuvudtaget på något språk. I Borlänge finns idag omkring 2000 somalier. Analysföretaget Miklo har intervjuat ett 40-tal av dem om deras och deras anhörigas utbildning och då bara hittat en enda analfabet. Enligt undersökningen har var femte somalier som kommer hit högskoleutbildning och 40% någon form av gymnasieutbildning. Så jag tror inte det finns så mycket analfabeter bland somaliska människor. Bland annat för att vi är ganska religiösa som människor och vi kan ju både läsa och skriva Koranen, så vi måste väl kunna läsa och skriva annat språk också. Men ska man betrakta de här siffrorna då som statistiskt säkerställda när det är så här få? Jag tycker att man kan säga att det är ganska orimligt att hälften skulle vara analfabeter när vi visar att det är en persons mamma i den här undersökningen som är analfabet, som inte kan läsa och skriva på något språk.